TV4s historiska ändring, deltagarnas ord om Farmenspelen. I kvällens Farmen gjordes en drastisk ändring. Helt plötsligt togs det klassiska tinget ur spel och istället presenterades ett helt nytt moment. Ska de slå ut varandra varje vecka är det ju inte många kvar, tänker jag, säger Artin till Hänt. Farmen 2023 är i full gång och hittills har årets säsong varit både händelserik och dramatisk. Något som kännetecknar Farmen är den saliga blandningen av deltagare, okunskap om livet som bonde och de klassiska tävlingarna i tinget. Men i söndagens avsnitt är tinget plötsligt borttaget och istället är det ett nytt moment som kallas Farmenspelen som står på agendan. Farmenspelen är ett helt nytt moment i programmets historia och med tanke på veckans händelser kan det ha funnits ett samband. Den här veckan har nämligen ytterligare tre personer valt att lämna Farmen självmant, vilket har lett till att tre nya deltagare kommit in i bilden. De nya deltagarna består av Rickard Kastefjord, 54, Artin Gukkasi, 37, och Asiato Torrey, 28. Farmen Artin om historiska ändringen i Farmen 2023 tror det är en krisplan. När Hänt når Artin berättar han att de var med på noterna om att komma in senare. Dessutom var Farmenspelen bra för deras del, de fick ju nämligen en bra chans att samla på sig sin första amulet. Jag tyckte väl att det var jättekul och från och med nu tror jag att Farmen håller på att utvecklas till en ny typ av Farmen, säger han och fortsätter. Det behövs väl förändringar, man kan ju inte göra likadant hela tiden antar jag. Men det var ju också en hel del avhopp där och ska de slå ut varandra varje vecka är det ju inte många kvar, tänker jag. Sa produktionen något till er om det? Nej, detta är inget de sa till oss. Men jag tyckte ändå att det var bra med den här variationen. Däremot tyckte jag att den här balansen och hästskokastningen hade man absolut kunnat byta ut mot något roligare, säger Artin till Hänt. Farmensebbe om ändringen, fördelaktigt. Veckans storbonde är ingen mindre än Sebastian Westerlund, 30, och det är något han ska vara stolt över eftersom gruppen klarade alla uppdrag den här veckan. Även Sebastian ställer sig positivt till ändringen, vilket är förståeligt eftersom han fick en amulet på köpet. Med facit i hand så var det ju väldigt roligt med Farmenspelen och det var ju väldigt roligt att göra det. Det gav ju också mig en chans att vinna en amulet, så rent spelmässigt blev ju det fördelaktigt. Punkt. Sedan är det ju så att när man blir storbonde så vet man ju om att det är en förstekämpe som ska väljas och en andrekämpe i sin tur. Där har man ju möjlighet att påverka spelet rent taktiskt som storbonde, säger han och fortsätter. Det blev ju lite ovisshet, vad kommer ske? Hur kommer det ske? Och vad kommer det innebära för mig och för gruppen? Vad händer nu, var frågan. Även Sebastian verkar inte ha fått någon information om varför ändringen gjordes. Jag vet inte faktiskt vad Farmenspelen berodde på. Det är nog bara produktionen som vet. Hänt har sökt TV4 för en kommentar.